Vi säger välkomna till första bandet på scen. Varsågoda! För sista gången vi tror det här på Arnäs gymnasiet på Estetiska Programmet. Så lite sorgligt nu, men sista låten från oss på scen just nu. Den förra hette Vinter 02 och spelades av Kent vanligtvis, men nu ska vi köra All These Things That I've Done av The Killers.
I got a soul, but I'm not a soul.